Jag känner mig bakfull av mina mediciner. Eftersom jag inte dricker alkohol längre så menar jag, varför, hur kan jag vara bakfull då? Nej. I alla fall, jag är trött. Men det är ju egentligen storytime lördag idag. Eller lördagar. Men eftersom jag körde min vlogg redan i veckan om stalkers. Whatever. Men jag tänkte ändå köra en liten extra. Bara för att det är lördag och jag är uttråkad. Och så tänkte jag att köra en liten extra. Så det här blir en storytime lördag. Inom parentes. Tankar. Mitt huvud är så fullt i tankar så det behöver bara komma ut. Annars så kommer det börja explodera. That is not nice, people. I promise you. My head will explode. And that's not a pretty sight. I promise you. Yes. Så i alla fall. Då ska vi så köra. Barn, vuxna. Helst vuxna. För det här är nog ingenting för barn. Vi börjar. Jag har satt och tänkte. Jag tänker jämt på saker och ting. Jag har vuxit upp i den här staden. Strömstads. Liten stad. Alla vet alla. Alla vet vem alla är. Även om alla inte trär hälsa på varandra. Även om bla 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 bla. Så vet alla vem alla är. Gör man ett fel. Två fel. Tre. Man får en stämpel i den här stan. Det spelar ingen roll. Alltså jag kan. Ja, förutom kanske en person som mördar folk. Men okej. Men alltså. I mina yngre dagar. Så var jag ganska kraftig missbrukare. Och än idag så får jag ta den. Det går du drar. Det går om det. Det går om det. Nej, du vet. Jag brukar ta lite heroin. Lite sådär. Utan, jag menar. Barnen sover ju ändå. Så jag menar. Vad fan ska jag göra? Liksom vaken. Nej. Jag dricker inte ens alkohol. Från och med den kvällen då polisen kom hit. Och det blev ett helt kalabalik. Polisen skrev en helt fel. En fel rapport. En falsk rapport. För att jag var påverkad på av narkotika. Vilket jag inte var. Jag tror de bråkar ut nu. Nej. Hallå, jag försöker filma här inne. Rude. I alla fall. Var jag. Hon sa att jag är jättetrött. Med det, hallå. Ja, alltså. I den här stället. Du får en stämpel. Om du gör en sak så får du en stämpel för det. Hon som går runt och mördar folk, den stämpeln har hon kommit från och får alltid. För att hon inte är frisk här. Jag kanske inte är frisk här och kommer aldrig bli frisk här. Men jag är ingen, jag går runt och mördar folk. Det gör jag inte. Jag tog droger, gjorde jag. Men jag gjorde inte illa någon annan. Jag gjorde inte illa mig själv. Eller visst, det hade jag kunnat gjort det i the long run, men det gjorde jag inte. Och jag menar, ja, det är så här alla bara, ja, men du vet att det inte är bra för dig. Ja, jag vet att det inte är bra för dig. Eller för mig. Jag vet också att det här är inte bra för mig. Jag kan inte visa märket för då kan man väl åka dit för någonting. Jag fick ett paket av en tjejkompis som varit utomlands och
ja, och köpt några äckliga cigaretter. Men nu var röksugen, så var röksugen, och då fick jag dem av henne. Pengar har jag ju inte. Pengar? What? Va? Vad är det? Va? Mm. Va? Mm. Shit. Okej. Okay. Vi fortsätter. Jag har lite små punkter där, så det är därför jag tittar ner lite grann så här. Så att jag liksom inte bara, okej. Okay. Men i alla fall, extra story time, lördag idag. Lördag. Mm. Även den här lördagskvällen kommer jag att sitta hemma, se på tv, rita. Jag älskar att rita nu, jag har fastnat helt i att rita. Rita. Och jag har till och med fått frågan om att rita en tavla till en person för pengar. Jättegärna. Det gör jag, jättegärna. Springer ner på Panduro, eller springer ner på Kan, jag vet inte vad det är billigast, att köpa dukar någonstans. Men i alla fall så, ja, det ska jag göra. Sen så ska jag rita upp en tatuering till en annan väldigt, väldigt trevlig kille som heter Alexander också. Som min son. Jag tycker jag är väldigt trevlig. Han skulle ha en väldigt invecklad tatuering, men jag kommer klara det. Because I am best of everything. Yes. Okej. Okay. Men så här har jag i alla fall skrivit mitt manus. På grund av att jag sov hela onsdagen och missade tema onsdag, så blir det tema torsdag istället. Så jag bjuder på en extra storytime lördag, och det är idag och det är nu. Och då är det temat hur det är att bo i en småstad. Där alla känner alla. Där alla har legat med varandra. Alla är bukkompisar, bukvänner, ja, med varann. Jag är väl bukkompis med någon, men den senaste pojken jag haft har inte varit härifrån, så ja. Det är där jag träffar killar. Det är att åka till en större stad, för det är större utbud. Du kan träffa killar som, ja. Men än så länge har jag inte träffat en kille som har faktiskt behandlat mig så där jättebra, satt mig på en tron så där. Så alltså, det skriker väldigt mycket här ute nu. Alltså, jag återkommer alldeles strax. Så jag gick ut och håller inte tyst nu, för jag håller på att filma en video där inne. Så ja, nej, inte riktigt, men i alla fall. Strömstad är en typisk sommarstad där det är väldigt mycket rörelse. Alla barer, allting är öppet på sommaren, förutom den enda klubben där man kan gå och dansa. Och jag som dansare älskar att dansa. Va? Nej. What the, liksom. Och det roligaste är också att jag slutade att dricka för ett bra tag sedan. Och när folk frågar om jag vill ha dricka, och jag säger att jag tar en cola, ett glas vatten. Va? Dricker du inte? Nej. Förlåt. Hade jag suttit på en bar, en pub, varenda dag och druckit mig full, ingen hade frågat någonting. Ingen. Så det är lite sådär. Sen började jag umgås med barfolk igen, restaurangmänniskor. Då började jag ju dricka lite grann igen. Och det var ju då hela allting gick åt helvete. Så jag dricker inte längre. Igen. Men nu tänker jag hålla det, och jag tänker inte dricka. Inte, jag tycker det är kul. Jag kan dricka en cola, ett glas sodavatten, vad som helst. Äppeldricka. Äppelsaft, äppeljuice, jag vet ingen aning. Men den är god. Och säkert så mycket socker, men skitsamma.
I alla fall. Strömstad, sommarstad. Inom parentes. Skithåla är väl en bättre namn på den här staden. Det är så mycket skitsnack bakom folks rygg. Det är så mycket, jag vet att folk snackar så mycket skit om mig bakom min rygg. Men jag orkar inte bry mig längre för att det är så vanligt just nu så att det är så här. Jaha, okej, okay, bra. Jag har mina bra vänner som känner mig, som vet vem jag är, som håller mig, have my back också. Back here, back here, back here. Ja, så att Men Strömstad, alltså ni någon, i alla fall Göteborg, Uddevalla. Alltså jag tror de flesta som ser det här har varit här någon gång sådana små, någon gång liksom ungdom när det var en festarstad på sommaren. Nu blir det bara sämre. Sommarna kan lika gärna ligga in och titta på Netflix för att det regnar 95% av sommaren liksom, och sen resten av de 5% blåser och det är kallt. Så att nej. Alla känner alla, alla har make babies med varandra. Rykten sprider fortare än en skogsbrand en torr som en torr sommardag. Och det bästa är det att ofta får man reda på någonting om sig själv som man inte ens visste själv. Va? Har jag? Va? Är jag? Va? Har jag gjort? Va? Nej. Va? Och bra, men bara att någon säger det så att jag vet om det. För jag vet inte, jag visste inte ens själv att jag hade gjort det. Även fast jag var nykter. Ja, så att den är ju jättekul, tycker jag i alla fall. Please prenumerera, subscribe på min channel, på min kanal, lämna lite kommentarer här nere, vad ni vill se, vad ni vill höra, vilka fem typer av sorts människor ni vill kanske höra om, vad jag tycker i alla fall, det här är vad jag tycker, inte vad jag tycker att alla andra tycker, utan detta är vad jag tycker. Okej? Okay? Okej? Okay? Okej. Okay. Yes. Men sen så är det ju en sån med Strömstad, så är det en sån norsk stad. Så där är det liksom 75-80% norrmän som bor här. Mm-hmm. Det förstod ingen av er som bor i Stockholm, eller hur? I alla fall. Yes. Men. Yes. Så nästa lördag så blir det storytime, min första fylla. Och jag hoppas att ni promenerar så att ni inte missar det, för det kommer bli så spännande. För att se om jag kommer ihåg det själv. Det är som Bräderdal. Kommer hon komma ihåg det? Man sker. Du. Yes. That's all, folks. Lucifer is out and down to hell again. So, peace out. Okej, men typiskt tjejer. Sista klippet, and then Lucifer has to go down to my hell to take the black souls with me. Oh my gosh, I cannot stand Kylie. I literally don't ever want to... Hold on. Hello? Oh my gosh, Kylie, I miss you so much. I was just talking about how much I love you.